Ja, välkomna tillbaka till Placera TV. Idag lagom till helgen så blir det 100% fokus på teknisk analys. Vi ska prata om börsen, vi ska prata om insiders, vi ska prata om enskilda aktier, såväl svenska som norska. Och det ska vi göra med en gammal favorit som är tillbaka, Espen Grönstad. Välkommen. Tack. Eller tillbaka, du har inte varit här förut, men vi har ju setts förut i andra sammanhang. Kul att se er igen hur som helst. Du, när jag tittar på börsen och när jag pratar med förvaltare som jag gör väldigt ofta, så min känsla är att extremt positiv bild över börsen, åtminstone kortsiktigt, nu när vi går i mål på det här året. Vi har sett en konjunktur som har stabiliserats, vi har fortsatt låga räntor, så rent fundamentalt så är det många som är positiva. Men jag tänkte idag ska vi kolla om de tekniska graferna ger stöd. Fundamentalisterna genspeiles jo i grafen gjennom at vi hadde en mye større usikkerhet for et år siden. Ja. Større svingninger i markedet. Denne svingningen har samlet seg litt, og således så har investorene gradvis kjøpt til høyere kurser, også fordi de forventer da at markedet vil stige videre fremover. Markedet vil stige, det er interessant. Forventning, ja. Vi slenger oss inn i det her grafpaketet. Vi börjar med Stockholmsbörsen, OMXS PI på medellång sikt. Hva viser den her grafen? Bekrefter den positiva bilden? Detta är ju en graf på 1,5 år och säger nog marknaden 1 till 6 månader framöver, och här ser vi då att indexen har ligget och konsoliderat en periode, byggt upp ett rektangelformation. Ja. Det är en osäkerhetsformation, och när då marknaden stiger upp och bryter uppover, så betyder det att det är en övervikt av optimister. Ja. Investorerna förväntar att marknaden vill stiga vidare, och det fick vi då med den pilen, och indexen ligger nu i en stigande trend på mellanlång sikt, och det indikerar då att det är en ökad optimism och förväntning om också stigning vidare framöver. Och förvaltarna har varit positiva. Då är frågan hur insiders gör, väldigt viktig indikator. Här har du ett antal pie-diagram som är på olika tidsintervaller. Här har vi senaste året, här har vi faktiskt senaste veckan. Berätta lite grann hur du tänker kring det. Detta är ju vår fundamentala analys, hvor vi ser på vad insiders gör. Detta är ju personer som känner bolaget gott, typ VD, styrelsen, och de må ju inte köpa aktier i sitt eget bolag. Men varje gång de gör det så må de rapportera det till Finansinspektionen. Ja. Och så lager vi då ett pie chart hvor vi kategoriserar insideraffärerna. Och här ser vi då att sista månad så är det 73% av alla insideraffärer på sista uke, men sista månaden så är det 75% av alla insideraffärer som är rapporterat till Finansinspektionen som är köp. Ja. Så insiders samlet sett är positiva till sitt eget bolag, och så då förväntar att de vill kunna tjäna pengar med att köpa aktier. Så detta ger ju ett gott fundamentalt bild, och vi gör ju detta kvantitativt matematiskt, och så ser vi då på hur då är det också aktier som insiders köper sig upp och utvecklar sig. Och då tittar ni ut från vad de köper mest i, tittar ni på den tekniska grafen. Vi ska titta på den här, för ni har kollat lite grann på hur mycket insiderhandel, vilken effekt det faktiskt har på kursutveckling. Och här ni tittar på den här, berätta lite grann, för det här visar ju att du får en mer avkastning om du investerar i bolag med stor insiderhandel. Det är så jag ska tolka det. Det är det vi ser. Ja. Och det vi gör är att vi ser på hur mycket insiders handlar för i förhållande till hur mycket aktier har insiders från förr. Slik att vi då får en score från minus 100 till plus 100. Och utifrån den scoren så kan vi då göra en beräkning och en antagelse på de aktierna, bolagen som har en positiv insiderscore, så går vi in och köper. Och vi gjorde då en undersökelse här från Oslo Börs från 99, Stockholmsbörsen 2003 till och med 2018. Och här ser vi då den tynna nedersta linjen. Detta är Stockholmsbörsen i snitt över denna perioden, medan den blå linjen över är då aktier som har en positiv insiderscore över de sista 3 månaderna. Och då ser vi att faktiskt det att investera efter insiders ger en genomsnittlig meravkastning på 7,1 procentpoäng. Ja. Över börs på ett annualiserat årsbasis. Och gör du tvärtom, att du tar insider sälj, då får du också en bättre avkastning, inte lika mycket. Nej, du har fortsatt en positiv avkastning, så insiders är gärna inte de som tajmar marknaden bäst. Du har en mindre avkastning på 3 procentpoäng. Mm. Så hvis börsen går 10%, så har du då 17,1% avkastning med att följa insiders. Ja. Hvis du inte följer det, så har du då avkastning på 7%. Så tar du på insiders. Sen har vi då den här andra tesen. Jag träffade din landsman Vegard Sørenæt häromdagen. Och då pratar vi väldigt mycket om att börsen, det är en vintersport, och han tyckte sig kunna bevisa att det faktiskt är så. Och det tror jag du också kan göra. Det är det vi ser här, va? Säsongsmässigheten. Och vi vet ju att
Det har gått bra under början av året. Sen är det lite paus. Mm. Och sen brukar det sticka iväg igen. På statistiskt sett så har börsen en god periode från slutet av året. Och också första och andra kvartal av året brukar det vara positivt. Så vi går in i en fin periode och sitter investerat. Och det som också är lite intressant är att vi ser att mindre bolag ofta gör det bättre. Helt i starten av året. Så de bolagen som då har hög risiko kan vara gärna de som ger en extra avkastning nå på slutet av året och in i januari speciellt. Kul att säga små bolag, för du har mer ett antal vad du kallar nyårsraketer. Och jag blev lite sådär små chockad när jag såg dem. För det var verkligen små bolag, i vissa fall illikvida aktier. Hög risk vill jag stämpla många av dem. Mm. Men vi tar och tittar på dina kriterier, för det här gör det här lite unikt jämfört med vad man... Alltså i min värld så när man gör teknisk analys, då behöver man, för att det ska bli riktigt bra så ska det vara ganska stora bolag, det ska vara likvida bolag. Men du har valt en annan linje som jag tycker är väldigt intressant. Och du säger till dem att man ska köpa nu i december och sälja dem i första halvan av januari. Alltså en 14 dagar nästan. Ja. Eller nästan det är kortsiktigt. Ja. Det som vi har sett på är ju att vi har ju enormt med data. Mm. Och vi har då delt upp börsen i størrelse, alltså størrelse på bolag. Ja. Och så har vi sett på hur det bolaget då utvecklar sig i december och januari månad. Och när vi ser på størrelsen så ser vi att mindre bolag har outperformat index med 0,8% mer avkast i december i förhållande till stora bolag. Och i januari så har de mindre bolagen gjort en meravkast på 1,7% i förhållande till de stora bolagen. Så därför är det ett kriterium att de mindre bolagen ofta gör det bättre och de som har hög volatilitet, alltså hög risk, de har då en genomsnittlig meravkastning till börs på 5,7% poäng i denna perioden. Så aktier som har fallit mycket, alltså rätt och sett årets taperaktier eller årets vinneraktier. Okej, okay, både och. Ja, både och kan vara då aktier som då vänder upp och gör det extremt bra i denna korta perioden. Men du tar ändå hänsyn till insiders här. Det är liksom mer fundamentala bit som ni vi ser på insiders vad de gör. Som sagt, hvis insiders säljer så är det en mindre avkastning på 3%, så vi ser ju på totalbildet. Vi ser på trend. Ligger bolaget i en positiv trend så är det en mer avkastning. I tillägg så hvis aktien bryter upp och ger ett brutt upp så har vi ofta också en mer avkastning på 12% poäng i året. Slik att vi ser också på flera tekniska kriterier när vi väljer ut dessa nyttårsraketerna. Det är sån intressant för detta är något som småsparare kan göra för de stora förvaltarna har för stor kapital till att kunna faktiskt gå in i dessa illikvida sällskapen. Intressant. Vi ska ta och titta på några. Och vi börjar med, vad har vi? Vi har Baktiga. Det här är ett bolag som kom in 2014. Det var en urusel start för aktien. Många ratade aktien därefter. Men man glömmer bort att den här aktien har gått väldigt bra sedan botten här någonstans 2015. Och sista tiden här så har den ju verkligen skjutit iväg under 2019. Gått ordentligt starkt. Här har vi en aktie som ligger i en stigande trend. Den har till och med brutit upp från trenden och forskningen vår visar att man då har en statistiskt också bättre utveckling än börsen generellt. Här ser vi också under insideraffärer. Ja. Så den gröna stapeln illustrerar då att en insider har varit inne och köpt. De röda illustrerar då att en insider har sålt och vi ser ju här att den har maxscore på insider, slik att fundamentalt när vi är utifrån insider så förväntar de att aktien vill kunna stiga vidare framåt. Ja, intressant. Innan vi går vidare till de andra bolagen så tänkte jag att vi skulle visa den här, för det handlar lite grann om just man får de här extremt kraftiga köpsignalerna som jag tyckte man ser då i Baktigard. Visst du går tillbaka igen, kan du det? Ja, absolut. För det vi ser här att vi har valt ut någon av dessa stöttelinjerna. Detta görs ju matematiskt. Och när vi då har sett att aktien har statistiskt gått väsentligt över denna stöttelinjen, så har vi sett på hur har dessa bolagen utvecklat sig. Och det var forskningsresultat vi såg på nästa slide. Här ser vi då igen genomsnittet på börsen, den tynne blå. Och den övre blå och bredden på den är då faktiskt ett standardvik, så detta är signifikanta resultat och den visar då att du har en meravkastning på hela 12% poäng per år. Alltså går börsen 10% så har du en avkastning på 22%
Hvis du følger denne strategien med å kjøpe de bolagene som bryter opp og ligger godt over et stød, teknisk stød, som vi hadde på det forrige stedet. Så man skal ikke være redd for instinktivt så kan man jo ofte bli redd som investerer når man ser aktier som rusar väldigt mycket under väldigt kort tid. Men enligt den här så är det kanske en fortsatt köpsignal åtminstone kortsiktigt. Och där är det också intressant för det vi ser att teorien inom den tekniska analysen säger ju då att när en aktie har steget meget, RSI är hög, så är aktien överköpt och man förväntar att man får en korrektion tillbaka. Ja. Här är vår forskning faktiskt visar det motsatta. At en aksje med høy RSI, en aksje som har ruset mye, faktisk forventer å gå videre, og statistisk sett så vil du da tjene mer penger på å kjøpe vinnerne, kjøpe de som har steget mye, for da er aksjen billig, da er folk interessert i å kjøpe den, og forventer at den vil stige videre. Jeg måste, innan vi går videre, måste jeg enda fråga, for det jeg var inne på tidligere, teknisk analys forknipper man ofte med større bolag, likvida bolag, Och teknisk analys handlar ju väldigt mycket om att se förbi det fundamentala, eller hur? Inte lägga känslor in i investeringen. Precis. Men när man tittar på den här typen av bolag som vi har här som är hög risk, det är hög volatilitet. Finns det inte ändå en ganska stor risk att det fundamentala förstör bilden? För det blir, vi har ju sett sådana enorma svängningar i många aktier i samband med rapporter eller negativa bolagsnyheter. Hur tänker man då? Det som är viktigt det är att ha en diversifierad portfölj. Gärna gå efter också bredde i branschen när man sätter samman portföljen. När vi har nyttårsraketter som detta här så väljer vi också flera bolag. Vi har ju 10 nyttårsraketter i Sverige. Ja. Och det är ju för att då sätta det samman så att hvis en går sämre så har du folk som andra som gör det bra och i snitt så vet vi att dessa aktierna presterar över tid. Okay. Vi har gjort at vi skal ha en minimumslikviditet på 1 million i omsetning om dagen, slik at det er ikke det aller minste med, men det er fortsatt små bolag. Det kan være svårt å komme seg inn når det er av de minste, men samlet sett så er det da de aksjene som har gjort det bra, og som forskningen vår viser fungerer, og vi ser også at det er fullt mulig å følge dette her. Vi gjør jo til grads det også det via investeringsselskapet vi har med Investec Invest, men der velger vi også da å spre oss godt ut, og vi kan heller ikke ta for store posisjoner i de aller minste. Vi eier da ikke aksjer i disse bolagene som vi nå har. Jeg vet ikke hva, men vi kommer til å gjøre det senere, fordi som sagt, nyttårsrakettene går jo da fra ungefär 15 december og frem til midten av januar. Ok, men vi går videre og tittar på övriga bolag og lite har det här i bakhuvudet för alla de här bolagen har haft en väldigt bra utveckling sista tiden. Nästa är ju en gammal börsklassiker. De har ju funnits på börsen sedan slutet av 90-talet tror jag och även om dagens kurs är extremt långt ifrån topparna som var för, vad blir det, 20 år sedan och den har varit volatil. Så är det en aktie som har haft en otroligt stark utveckling. Jag lurer om detta var en aktie jag hade också tidigare när vi hade förra intervjun. Ja. Jag tror den är upp 80% i år någonstans. Ja. Igen så är det då detta att förhålla sig till statistiken. Förhålla sig till det kvantitativa. Aktien ligger i en stigande trend. Igen, det i sig själv säger att aktien statistiskt sett vill göra det bättre än börsen. Den ligger godt over dette stødnivået som underbygger dette forskningen som vi har på at de vil kunne ruse fremover. Det er en positiv volymbalans, den har steget på et høyere volym, og det også styrker aksjen at det er godt momentum. Dette er jo en av årets nyttårsraketter, så den ligger opp mot taket i trenden, så det gjør at det er mulig at den nå faller litt tilbaks, men det mener vi da kan være en god kjøpsanledning inn mot da midten av desember, og så sitte på den da frem til tiende. Så samlet sett så er den positiv. Vi ser på insider, så er den relativt neutral. Vi hadde noen insider-affærer i starten av året, men det har ikke vært noen salg, så den ligger cirka neutralt nå. Och så hade vi även just på den här en säsongseffekt också som egentligen bekräftar att även här så är det vintersporten som gäller. Jag tog den med nu för här ser vi då från cirka mitten av december. Detta här är vita kurvan här är priser så långt de sista 3 månaderna. Ja. Och så den blå visar då genomsnittsutveckling på ett år. Och så är det graverade fältet är standardvik runt så vi ser då från mitten av december så har den positiva perioden in mot mitten av januari så den passar gott upp under kriterierna för årstiden. Sen går vi över till nordiska grannar. Vi har Grieg Seafood. Det har varit en volatil resa i år men jag tror aktien är upp en 40% och sånt där. Men det här har den här volatiliteten. Vi har sett ganska stora svängningar i den här aktien under året. Men även den har haft en bra slutet här.
Detta är aktier som har hög risiko och ja, det svinger. Den ligger i en positiv trend, stöttet av forskning. Vi ser också att den har gett ett köpsignal från en rektangelformation. Där har vi också goda resultat från den typ formationer, där det är en osäkerhet bland investerarna. Aktien vänder upp och då ger ett köpsignal och visar att det är en optimism bland investerarna. Volymbalansen är positiv. Så det styrker detta momentum. Igen så är det en nyttårsjakett, så vi har den då som en kombination av flera aktier. Man ska vara klar över risiko. Och du nämnde lite i stället med likviditet och resultatfremläggelse. Ja. Det kan vara ofta lurt, och vi anbefaler ofta att man då säljer aktier som ska lägga fram resultat, och ska man hellre köpa den tillbaka efterpå. Det är klart, det kan komma nya nyheter, och är det då en lite likvid aktie, så kan den också falla med, kan stiga. Men det är en ökt risiko, så då kan det vara ofta lurt att avvänta de som ska lägga fram resultat. Bra, och så tar vi en dansk shipping, va? Kan inte det? Torm, detta är på lång sikt, så detta över de sista 6 åren. Och det är ju en dramatisk resa man har lämnat de här topparna. Den har ligget konsoliderat på medellång sikt och på kort sikt så har den nog en positiv utveckling. Det är en positiv trend. Volymbalansen är positiv, så det är ett gott momentum i aktien. Varför jag tog med detta bild här är att får vi nå ett löft över 67 kronor, så ser vi det lite motstånd över dagens nivå. Och nyttårsjakter är gärna de som då ligget och väntat och så skjuter fart på slutet av året eller starten av januari. Intressant. Nästan svårt att se den här uppgången här på slutet med tanke på den långa. Sen går vi tillbaka till Sverige och vi börjar med Nobia. Det här är ju, har ju blivit väldigt mycket Brexit-proxy för Nobia. Man har stor exponering där, vilket också syns, tycker jag, i kursen att det är väldigt mycket upp och ner. Men har kommit tillbaka starkt under året. Det har kanske lite delvis med Brexit har lugnat ner sig lite grann, men också att man har haft helt okej resultat. Men tekniskt då? Detta är en aktie som vi har haft i våra portföljer. Slik att vi har ser den positiva utvecklingen som aktien har haft den senaste tiden på medellång sikt. Igen, vi bygger detta samman med de kvantitativa resultaten. Den ligger över ett viktigt stöd, slik att man har också ett nivå man kan förhålla sig till. Hvis man eventuellt ser att aktien skulle gå under, så har man möjlighet att realisera då eventuellt ett tap på ett tidigt stadie och eller finna en ny aktie. Volumbalansen är positiv. Vi ser att den är svagt positiv på insiders. Insiders har ment att den har varit rimlig i denna område här. Och signaliserar med detta också då en förväntning om att aktien vill kunna stiga vidare. Det är intressant att det är mycket insiderhandel precis när de här stora bottnarna kommer. Det är uppenbart att bolaget inte varit lika oroligt som marknaden över framtiden. Vi ska huska att insiders också är låst till att handla i olika luckor, för att de kan inte handla när bolaget lägger fram resultat. Men ja, vi ser ju att det har varit en ökning när den har varit mot botten och så stiger aktien. Ja. Sen avslutar vi med en riktig gammal, i varje fall för detta investerar favorit, spelbolaget Starbreeze. Snackar vi risiko så är vi där. Alla vet ju vad som hände här borta. Det är rekonstruktion. Men tittar man på det så har ju faktiskt aktien haft ett jättebra år. Trots den här risken. Den har konsoliderat lite i starten. Den har försökt sig någon gånger på ett brott upp. Och vi ser här att den har gett ett köpsignal från ett rektangelformation. Ja. Det är en ökt optimism. Vi ser att volymbalansen är relativt neutral, så vi har inte något hänt där. Men den ligger över tidigare stöd. Och vi ser också att den har vänt upp från en sidlängstrend, som är ett starkt signal utifrån trendanalysen som vi har gjort forskning på. Och vi ser ju då att det är lite motstånd på väg upp, och det gör att detta är ju då en illikvid aktie som hög risiko, extremt hög risiko, och då kan vara en god nyttårsraket. Fantastiskt intressant. Då har vi 6 nyårsraketer som ska gå bra fram till, vad sa vi, början av januari. Det är den tidsperioden vi tittar på. Cirka 10 januari har vi satt, för vi mäter också då våra nyårsraketer och ser vi på hur de har utvecklat sig. Vi ser historiskt att detta har varit aktier som har gått bra. Hög risiko, man måste spre risikon på flera aktier. Man måste också passa på att man tåler den risikon som det är. Men då är det intressant att ha detta som en sån spits i portföljen. Och viktigt också att den kommer få stöd, tror du, av en starkare börs generellt under den här perioden. Vi ser att det är en underliggande positiv ton. Det känns som vi behöver följa upp det här om några veckor. Ja, kanske det. Vi får kolla din kalender när du är i Sverige nästa gång. Espen, jättekul att du kom. Kul att se dig igen. Och tack för att ni har tittat och ha en fin helg.